Du, jag är lite sugen på att veta vad som händer där innan bildappen, filmmässigt. Ja, skulle absolut. Du bara kunna visa lite? Det kan vi gå igenom. Jag ska försöka så gott jag kan. Ja. Men vi börjar lite långsamt och sen kör vi på helt enkelt. Precis. Vi ser vad som händer. Så i början då... Du kan ju precis, har du liksom... Fillet, är det liksom, blir det samma fil jämt eller blir det på feeling eller hur det har du blivit, tänkt? Från början var det lite feeling, men sen så tyckte jag här fillet var så härligt. Ja. Men det är lite skönt att bara få dra till det ut ur ett, liksom ett clap breakdown. Mm. Så att, ja, jag tror jag kört på det sen vidare liksom. Just det. Men vi kan ta igenom det lite kort. Ja. Ska försöka bara, jag kan visa det i medelhastighet först. Mm. Då är det så här. Det är typ nästan original där. Skitnice. Och hur liksom, vad har du för inspiration när det gäller så här, alltså linjära fill och så här? Har du, hur Oj. Började din resa med? Jag har nog lyssnat ganska mycket på så här Gerald Haywards och lite sånt där, Teddy Campbell. Fått mycket såna linjära fill därifrån. Mm. Och bara härmat. Ja, framförallt härmat en del och liksom brytit ner grunderna ur det först och liksom, ja, framförallt så är det ju egentligen bara massa olika kombinationer av grejer. Och sen så övar man det och sen så blir det lite som att man glömmer bort något fil man har lärt sig och sen så i något sammanhang så bygger man bara upp någonting som blir av massa olika liksom kombinationer man har typ lärt sig. Ja, fattar. Men du kör liksom till en början då, har du liksom kört på virvel och basströmmar bara, eller börjar du liksom lägga ut det på trummorna direkt? Nej, jag tror att det börjar nog alltid med att jag slänger in det nog i något litet Logic-projekt eller någonting och bara kanske börjar titta på det och sen tar jag nog ner det lite i tempo och bara för att se lite stickingen och se lite vart de kör och börja lyssna liksom. Och sen tror jag att jag sätter mig i trumset och försöker liksom bryta ut det. Just det. Börja långsamt och sen så vidare. Supernice! Tack, ja, tack! Härligt! Det här avsnittet sponsras av Stockholm Stage and Music, Trumslagaren, Systrarna Alvebro, Studio 19 Stockholm, 200 kvadratmeter kreativitet, en perfekt plats för frilansmusiker med kontor och studio på samma ställe, Wacko Drums.